Hjärtligt välkomna till 08 fotboll. Nu är Allsvenskan igång igen och det är ju det var bara ett av lagen här i studion som lyckades ta 3 poäng. Det var AIK, som vi säger grattis till Svanemar och serieledare nu faktiskt. I en haltande tabell. Ja, exakt. Där har vi ingen bira. Jag anser oss inte vara serieledare förrän vi liksom leder en ordinarie tabell på riktigt. Köper vi det jobb? Ja, jag passar på njut. Okay. Har du tagit bort ditt serieledare Twitter-namn? Jag laddar upp det. Jag har en gammal tabell till mig. Du vet hur jag är uppdaterad grejer på ödmjuk. Twitter är helt flummigt. Helt plötsligt så tror man att man följer massa nya människor. Men det är bara att de har tagit bort massa bokstäver i sitt namn. Det har blivit jättemärkligt det där. Vad ödmjukt har blivit. Sommar, semestertider. Ta det lite lugnt. Vi blev en farsa. Har ni rätt ut i er Twitterby förresten? Om Gulo. Jag har aldrig varit en box. Internbox utanför. Ja. Härligt. Välkommen hit, Fabbe. Tack så mycket. Det fortsätter gå dåligt med Betsson. Men vi siktar ju på noll. Det är det som är målet. Ja. Härligt. Vi har ju också, som ni noterar, en ytterligare gäst i studion. Ingen mindre än Hammarbys succétränare, som det faktiskt är, Stefan Billborn. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Ledig dagen också, och då kommer du hit. Man får göra det. Man får ställa upp på fansen. Ja, så är det. Ja, jättekul att ha dig här. Du är lite spontant här nu, 2 dagar efter torsken som du blev mot Östersund. Hur har du smält den? Jag har nog inte riktigt smält den ens där, men efteråt, jag tycker att vi gör egentligen ganska bra match. Kanske egentligen den bästa matchen vi har gjort i år, om man tittar över större perioder i matcherna. Annars har vi varit lite mer upp och ner, men vi har långa perioder faktiskt ganska bra mot ett väldigt bra Östersund. Sen blir det lätt så att, framförallt i den klubben jag jobbar i nu, att det blir väldigt emotionellt allting. Och så fort vi förlorar, så det man kanske har svårt att se konstruktivt på hur vi faktiskt såg ut. Men vi gör en väldigt bra match i många avseenden. Och bör vinna matchen rent statistiskt sett. Sen gör vi inte det, för att Östersund är bra på att utnyttja sina chanser, och det är inte vi. Kanske också att vi problemet, det största problemet vi har är väl egentligen att vi tappar konceptet när vi ska forcera. Vi är väldigt bra fram tills de gör sina 2 mål. Sen så blir det lite egen låda på plan istället för att vi gör det som varit framgångsrik under de första 60-65 minuterna. Inte liksom riktigt lita på det. Men det menar du att spelarna kanske släppte lite på gameplanen då? Ja, precis. Ja. Sådär. Och att vi kanske inte riktigt fick den effekten på byten när vi ville som vi ville ha. Nej. Det är lite sådär skadeproblem i truppen. Kanske inte jättemycket. Men Sandberg är borta. Hur är statusen med honom? Han har ett sånt där bone bruise, blåmärke på skelettet, vilket gör att det gör jävligt ont att lira. Det är det jag har förstått då. Och han har provat allting, han har haft liksom, han har tejpat och han har bedövat och allting. Men vi får se, det kan ta lång tid för sånt där att ge sig. Men vi hoppas att han ska vara kvar tillbaks fort som möjligt. Hur ser det ut i övrigt? Är det lugnt? Ja, vi har haft lite småskavanker, vilket har gjort att vissa spelare inte har kunnat träna ordentligt då. Och det gör ju då att det kan man kanske ta den fysiska statusen som man förväntas ha. Men samtidigt så är det lite som att titta på Jordi som spelare. Jag menar, han springer med Messi senaste matchen och krigar och kämpar och så. För att, det är så det ser ut liksom i fotbollen. Det är tufft att spela. Hur nöjd är du över den värvningen? Väldigt, väldigt. Vi ville ha honom redan från slutet av januari. Men det öppnades inte upp sig förrän i slutet. Han är en bra spelare. Framförallt skulle jag säga att han är otroligt bra vid sidan av plan och i omklädningsrummet. Lite annorlunda framtoning kanske. Det är ju ett proffs ut i fingerspetsarna. Är han lite mer rakt på så här? Eller? Ja, och framförallt det. Och sen så gör han liksom, gör allt för att vinna. Han vill ju vinna fotbollsmatcher liksom. Det finns liksom ingenting annat för honom. Han går ju lik för att vinna. Och det behövs i vår grupp, för det sätter liksom, det gör att som man säger, den mentala nivån blir balanserad, eftersom vi har ju lite lirare sådär. Då är det bra att ha någon som är lite bandhund där och ligger på dem. Jag har varit lite Bajen, alltså det är väl anledningen också till att ni är där ni är. Alltså förra året så kom Jiloan Ahmad, Paulsen, som också är den typen av spelare som vet hur det är att vinna och som verkligen är så här vinnarskallar. Tidigare år så har det ju varit, alltså under Nanne, det var bra spelare,
Men det var inte så många som man upplevde var, alltså gick i bräschen och verkligen var så här vinnarskallare. Mm. Så att Djurdjic är där, det är ja. Inte jätteroligt för oss andra. Nej, alltså vi pratade om det lite innan just när det gäller Djurdjic, att det han ser ut att vara liksom en mardröm för alla försvaren. Alltså han är, dels är han ju målfarlig, men sen är det en jobbig jävel att möta hela tiden. Upplever du samma sak? Ja, ja, så är det ju. Men det är en jävla bra kille på alla sätt och vis där tillsammans. Men han är ju ett proffs, han lever mycket på sin inställning förutom att det är en bra spelare. Så att vi är jätteglada att ha honom i vår verksamhet. Mm. Han springer ju fantastiskt mycket, men borde han inte, speciellt mot Östersund, borde han inte varit lite mer inne i straffområdet? Jo, så kan man ju tycka. Han vill till och med hämta bollen ner i backlinjen. Men det är ett sätt för honom att kandisera och driva på de andra. Och vi har ju ett system som där det fungerar ska vara så att han ska ha friheten att gå ner ibland om det är så. Då är det någon annan spelare som ska fylla hans position. Sen är det klart att om Gille helt plötsligt hamnar som spets längst fram så blir det inte samma power som har Djurdjic där. Vilket var väl det som hände mest den här matchen. Att det var han helt plötsligt då som befann sig centralt. Samtidigt har Sundets lag som när de väl blir låga tar de hem väldigt mycket spelare. Så att, det gäller att röra om i grytan hur som helst. Mm. Apropå anfallare. Det är många nu när Padiba har sålt som ropa på Sander Svensson att nu måste han få spela, och han har uttalat sig också att föga förvånande så vill han lira och sådär. Och när han värvades var det ju, det fanns ju någon lista från The Guardian eller vad det var, att han var bland de största talangerna i Europa och sådär. Varför får inte han starta? Nej, det är för att det finns 11 andra som är bättre. Det är ju inte svårare än så. Nej. Sen när de här listorna anbefaller och sånt, det blir lite töntigt, för jag tror inte de som har gjort listan vet inte han lirar liksom. Mm. Sen är det mycket möjligt att han har varit eller inte, men vi vet också med spelare att nu är han var ju väldigt bra i höstas. Absolut, så är det. Men de andra spelarna var inte lika bra i höstas. Nej. Så att det är ju, jag spelar med det laget som jag tror är det bästa laget. Och det finns liksom inget annat sätt att göra det på. Sen så tror jag att Sandra har alla möjligheter att komma in och bidra och spela. Så är det. Men det finns många aspekter, och det är klart också att det är svårare att slå sig in i ett lag när ett lag går bra. Mm. Så är det. Men han borde ju med Padiba out vara lite närmare startelvan. Ja, det borde han kanske vara, minst när han hoppa in så borde han vara det. Men Padiba var ju en renodlad nia egentligen. Jag tror att Sander ses ju på sig själv som en central forward, men jag tycker kanske mer att han, ska man spela med Sander centralt, då måste man spela med 2 forward centralt. Och jag ser inga problem för honom att spela på en kant heller. Jag tror att det handlar lite mer om också vad man, om man tittar på hur vårt lag de facto spelar, så spelar ingen av våra ytter forwards är de facto liksom kantspelare. Vi har inga sådana spelare. Det är ju varken Imar Khalili eller när Moja har spelat där eller när Gille har spelat där. Det är ju inga traditionella yttermittfältare. Och tittar man också på många av de målen som han gjorde förra året, så var det när han kom från kanten och bröt in. Så att det är därav att jag också ser att honom som att han har störst chans att konkurrera där. Mm. Eftersom vi spelar med Djurdjic längst fram, och det kanske har varit vår starkaste spelare de sista matcherna. Apropå Padiba som har sålt så sådär, hur ser du som tränare på truppen? Tycker du att den, hade du önskat att fylla på med någonting? Och i så fall vad? Alltså jag litar eller är på... Nej, men alltså jag är sådär, jag har fullt fokus på de spelare som jag har. Mm. Jag tycker att jag har fullt, liksom, vad har jag, 24-25 spel? Det är liksom fullt upp för mig. Jag tycker mig själv inte ha, att jag ska liksom sitta och titta där utifrån. Sen kanske kan det bli så när man titta på om vi sätter upp laget och sen så ser truppen bara ut positionsmässigt, och sen så har vi haft Padiba som en nia i vårt system, och sen så försvinner en nia, och så tycker vi inte att det här fallet och kanske att Sandra är en nia, ja, då är det helt plötsligt ett hål där. Men det kanske finns någon annan spelare man kan peta in där, eller man kan röra runt liksom. Så vi får se. Men det är Jesper och Micke som har hand om det här då. Du går inte och knackar på dörren och... Nej, vi springer in ut ur andras rum varje dag. Så att, nej, det gör jag inte. Hur involverad skulle du säga att du är när det värvas och säljspelare för den delen? Eller är det bara nej, så här, nu är Padiba såld? Säljspelare har ju ingenting och alls med att göra. Det är bara liksom, det är bara att acceptera. Mm.
För oss är det ju också det är en budgetfråga och liksom att sälja spel, måste ju säljas på spelare liksom för att det ska bli break even liksom. Sen tror jag att det finns pengar, men jag vet inte hur det där ser ut, men man har ju liksom någon sån här mål att tiden han man ska liksom bygga på sig kapital. Så där är ju ingenting att säga till om. Sen är det ju givetvis så att om när Jesper och Micke och de kommer presentera en spelare vi för ni inte ser den här spelaren så frågar ju de oss för att det vore ju självmord att de också plocka in en spelare som vi inte är intresserade av. Så att så är det ju. Men däremot så är det, kan jag inte säga att det är, vi kommer inte med någon förslag så här, på spelare eller så från tränarstabens håll, utan det är de som kör. Trivs du med att det är på det sättet? Ja, jag tycker att det är jätteskönt. Det måste jag. Jag har en liten fråga. Jag tycker att man har ju sett att Djurdjic, Sandberg är två spel som kommit in och stärkt truppen, men det jag så tycker var tydligt som Bayern är ju de befintliga spelarna från förra året som verkligen har höjt sig flera nivåer. Tankovic, Kalili. Vad har du gjort för att få igång dem? Eller har du agerat som tränare? Nej, men jag tror att man tittar på spelarna. Först kan man ju titta på... Alltså sen, jag hade presenterat ett sätt och jag tror att Hammarby ska spela för att utveckla på sikt. Och liksom att man ska kunna liksom ta sig upp och bli ett lag bland de lagen som liksom konkurrerar längst upp. Och jag tror att om man ska göra det över tid och inte bara en säsong, två säsonger, då måste man driva sitt eget spel. Och det är någonting som Hammarby inte har gjort de sista åren. Man har ibland sagt att man gör det, man gör inte det. Man har haft många fysiska, ganska tunga spelare. Man har spelat mycket med kraft, man har spelat mycket rakt fram. Och samtidigt såklart det är så, det är ett enklare sätt att spela på. Det är enklare sätt att få det hyfsat, att det fungerar hyfsat liksom. Men det är otroligt svårt att ta det sista klivet och liksom etablera sig där uppe. Därför framförallt när man möter de sämre lagen så blir man, de backar ju hem och bara ställer sig där. Då blir man oftast, kanske man inte har nycklarna ens. Vilket gör att poängutfallet i slutändan blir inte kanske det man behöver ha för att man ska komma högre upp. Och då tittar jag tyckte att många av de här spelarna som vi hade passar väldigt bra in i det här. Men det är också på vilket sätt väljer man att spela, vilket direktiv får man, vilken frihet får man. Och många av de här spelarna som är väldigt tekniska och bra spelare, så de måste också förstå att de förstår, men att de måste också acceptera att det krävs ett oerhört jobb i bägge riktningar om man ska göra det här. Och jag tycker att vi började säsongen med liksom att bygga upp spelet i olika delar. Det såg ju väldigt fladdrigt ut alltså. Men vi hade liksom våra delar, vi satt spelen hela tiden, vi kommer få ihop det här till slut. Sen visste jag inte, men där var det, det var nog ganska bra för oss att vi åkte ur kuppen. För jag tror att hade vi i backspegeln, för hade vi varit tvungna att spela en kvartsfinal, kanske en semifinal och liksom verkligen bara ladda för att vinna matcherna, då hade vi inte kunnat gjort så som vi gjorde nu, att vi bokade in lite träningsmatcher mot lite sämre gäng. Så vi fick ihop alla delarna. Så att när vi klev ut mot Sirius så kände jag liksom att den här matchen, vi kommer köra över dem. För det kändes liksom, både på träningen, så att nu liksom, det börjar liksom jacka i. Sådär. Samtidigt som jag tycker att, och de många av de här spelarna, de har för glädje. De tror på det vi gör. De är delaktiga i processen, eller processer får man inte säga när man är behandlad. Men som vi liksom försöker driva framåt, för att vi tycker också att vi inte kanske har varit så bra som vi tycker att vi skulle kunna vara. Och det är lite så här att sitta här och säga det är förmätligt. Man har nu torskat två matcher då, men det är ju faktiskt så att vi har varit bra under perioder i matcherna. Väldigt, väldigt bra. Kanske 15 minuter, 20 minuter. Och sen har vi liksom kunnat kapa dalarna i matcherna genom hårt jobb. Så när vi har varit dåliga så har vi liksom inte ramlat igenom. Och sen har vi kommit de här 15 minuterna och så har vi liksom varit... Kanske haft den högsta nivån i allsvenskan av alla lag när vi varit där. Och då har det liksom räckt till att vinna matcherna. Ja, för jag tänkte just på det här när man såg era träningsmatcher och Svenska Cupen, så tänkte jag så här... Men alltså, var ska det här ta vägen? Det kommer ju bli sämre än förra året. Med handen på hjärtat, var du inte orolig att säga, fan, det här kanske inte flyger? Alltså? Nej, det ska jag inte säga. Jag ska absolut inte säga att jag var orolig. Men däremot var jag orolig. Det var liksom att man kände så att vi får inte falla igenom så mycket som vi gör.
Samtidigt så vet man om också att när allsvenskan börjar så det blir en annan dignitet i matcherna. Alltså det är någonting som händer automatiskt, att fokus åker upp. Mm. Så att man tar några 10 meter extra, man kommer där, man rensar bollen när man ska rensa bollen, man är där. Så att det har man lite gratis. Men samtidigt också handlar det om många spelare som vi pratade om då, som har spelat vända match, liksom Mojo, Khalil, även Gille, som verkligen var så här under försäsongen. Att de tror på det vi gör liksom. Så. Och jag har inte upplevt någon gång under hela försäsongen, fast vi har liksom varit kastrulldåliga, att spelarna tvivlar på det. Till och med inte ens efter när vi förlorade med 4-1 bort mot Frej liksom. Mm. För också därför att vi hade en tydlig idé när vi gick ut den matchen, vad vi skulle göra. Vad var det som var viktigt i den matchen? Det är klart att vi hade ju velat vinna den matchen med 4-1, men det enda som var viktigt i den matchen var att vi skulle ha långa anfall. Och vi hade över 900 passningar tror jag, den matchen. Och de hade 150 uppifrån med 4-1. Mm. Okej, då kan man ju tycka så här liksom att utåt sett ser det för jävligt ut. De liksom slår 5 långbollar, gör 4 kassar, bara springer över folk liksom. Samtidigt som vi då visste ju ändå när vi kom in att vi har faktiskt uppnått syftet med matchen. Fast resultatet är ju en katastrof. För det är klart att man får sig en törn när man förlorar matcher. Mm. Så är det ju. Men ja. Men där är väl svaret på din fråga. Alltså de här spelarna som man från oss motståndarlag förra säsongen satt man ju, du vet, Khalili och Mujo, man satt ju och garvade lite. Det var nästan så bajare själva. Var så här, fan Mujo, sluta snacka om att folk ska kyssa dina skor nu. Alltså det ser inte bra ut det här. Mm. Men med det, alltså med det sättet som ni har valt att spela i år så märker man ju att spelarna dels gillar det och dels tror på det. Och helt plötsligt så är de bra igen. Så att det är ju rätt roligt och rätt intressant att se. För att ofta är det ju så med spelare. Att de har en gång varit bra, sen så ser de helt kalla ut. Och alla tror att men det är slut, det blir ingenting här. Och så liksom under ny tränare eller under nya förutsättningar så helt plötsligt så är de sig själva igen. Liksom. Mm. Det är rätt, ja, för det är väldigt många spelare liksom, som har höjt sig flera nivåer, tycker man. Det är inte så att man har värvat ett nytt lag. Nej. Utan det är rätt mycket samma lag, men som helt plötsligt har toppat tabellen i ett halvår nästan. Mm. Det var ju så jag satt och tjatade igen förra året, att man såg att spelare för spelare, det var liksom nästan ingen som nådde upp i den kapacitet vi vet att de kan. Varje match så var det liksom, de flesta hamnade lite under, kändes som hela tiden. Ja, men det var, man undrar varför funkar det inte ihop. Det var ju för att det var rätt mycket säkerhetsbälte och liksom bromspedal förra året med Jakob. Man vet att både Gille kan bättre och han kan också bättre än det här. Liksom. Men vad är det som inte stämmer? Mm. Och nu stämmer allting liksom. Om vi tittar på tabellen då, det är typiskt att när vi tar hit Stefan så är ni inte serieledare just nu. Ni har i och för sig en match mindre spelad än AIK där. Men du klev in som huvudtränare, var assisterande tidigare. Det var många som liksom höjde på ögonbrynen utifrån då. Liksom så här, men ska Stefan bli huvudtränare för Hammarby? Och så resultaten där på försäsongen. Och det var ju många som då tänkte att så här, men det här kommer inte flyga ändå. Det måste ju kännas väldigt skönt. Förutom att du liksom gör ditt jobb uppenbarligen väldigt bra. Men väldigt skönt ändå att knäppa ganska många på näsan. Jo, först ska vi spela klart tabellen. Ja, men det är klart. Så är det. Det är inte ens halva serien spelade. Nej, men jag vet. Alltså jag är just där att de som var drivande här, de som var Jesper och Ola som liksom satt på frågan, de var ju väldigt så här, även fast jag fick liksom beskedet när vi hade kört igång liksom måndagen, så kände jag ändå så här liksom att det var väldigt väl underbyggt liksom så. För mig har det inte varit så här typ att jag inte vet att jag inte kan träna ett allsvenskt fotbollslag. För mig är det så här, mer varit så här, vill jag göra det liksom? För det är liksom, det finns ju visst, det är inte bara, liksom, även när du vinner, det är inte bara glamour liksom. Så är det ju. Det räcker ju att titta i telefon liksom efter man har förlorat mot Östersund liksom. Mm. Liksom, det är ju makalöst liksom. Mm. Det är 30 sms för folk inte känner liksom, att helt plötsligt är det katastrof liksom. Mm. Och det är liksom så här, ja, vi sitter och säger att det går bra, men det räcker för att förlora en match utan ens man ens tittar matchen, så liksom är det så här, så det blir ett jävla tryck. Sen är jag lite så här, jag vet ju om det liksom, så att det är inte Men det var den delen du var lite tveksam över. Nej, men jag tycker också så här, jag älskar att jobba med gruppen och träna fotbollslag så. Och sen är jag egentligen liksom, jag är ju instruktör. Det tror jag är min största styrka.
Om när du liksom är i toppen, då är du mer, du är liksom chef, du är ledare, du har 10-15 under förutom spelare. Det är så mycket mer som är där, och det är mer liksom det här, det stora, det taktiska drag, du ska få ihop ett helt spel och det så här. Och det är klart, jag har ju haft liksom, jag har jobbat på ungdomssidan liksom i, ja, 17, 18, 19 år liksom där, bara med egna lag liksom, under uppe i juniorsvenskan, och så jag har gjort det också, och jag har tränat BP Allsvenskan som huvudtränare också, så att det är inget nytt, men det är en annan grej. Men samtidigt så är det så här, för mig också var det så här att jag såg potentialen i spelarna som vi hade, och det hade liksom varit, när jag satt där till slut, så var det första gången de frågade mig, var det så här, nej, det tror jag inte. Så. Men sen var det så här, varför ska jag inte göra det? Det är idiotiskt. Det är världens, alltså jag vet att folk ska skratta åt det, men Hammarby har världens potential. Det bara ligger där liksom och pyr liksom. Mm. Och jag tycker fan, vi har ett bra lag. Jag är idiot om jag toppar på det här. Mm. Ja, men då är man ju dum i huvudet liksom. Mm. Så att liksom, ja, men det är klart att vi kör då. Och sen kände jag ett jävla stöd hos Jesper också, som det var otroligt viktigt för mig att Jesper var där. Så. Och att man har den också, att man inte är liksom kanske IFK Norrköping Jens allting liksom, du både manager och tränare och ting, så jag får träna laget liksom. Mm. Hur många sms hade du efter en torsk med BP från okända personer? Nej, inga alls. Yfsad skillnad på tränat allsvenskt BP än ett allsvenskt. Så är det. Men det finns en viss skillnad som är där, som jag tror man glömmer med att träna ett, i alla fall som du var. Nu är BP lite mer, nu ska BP en främlingslegion nu från att vara. Mm. Så när vi gick upp 2012 i Allsvenskan, då var det 3 av 24 spelare som inte hade spelat ungdomsfotboll i BP. Nu är det så här 1,5 i startelvan liksom, och 2-16 på bänken liksom, och det har liksom blivit så här. Men skillnaden med att träna BP, tror jag, och som är liksom ligger i botten och experience, och andra slag kanske är det att det är de spelarna som spelar i BP. Många spelar i Allsvenskan för att de spelar i BP. Mm. Alltså förstår du vad du menar? De är BP-spelare, vilket gör att om du åker ur Allsvenskan där, helt plötsligt har de ingen jobb. Mm. Det är inte spelare som liksom bara byter klubb. Nej. Så det är en jävla ångest i omklädningsrummet. Så när du kommer liksom, du vet att fan, vinner ut i matchen, då har de ingen jobb liksom. Mot att du kanske liksom i ett annat lag som ligger jävligt pyrt till. För jag har varit med 2 gånger där, eftersom jag började på höst 2009-2010 och liksom gått upp 2 gånger och åkt ur 2 gånger. Det är hemskt alltså. Så det är en annan, det inre trycket är jäkligt stort som man kanske inte tänker på där. Medan du kanske en andra klubba liksom, ja, men då vet jag, då drar jag till Varberg eller liksom, istället. Eller, ja, vissa av oss kanske till och med får, ja, då kanske jag till och med kan gå till ett annat allsvenskt lag. Liksom. Så är det inte i BP, utan då de 2 bästa 19-20 år, de är redan plockade. De är där kontrakten skriva på sommar med en annan klubb. Liksom. De är klara för AIK eller har varit tradition eller sådär. Mm. Ofta som bossman också. Så ja, BP får fått utbildningsbidrag. Ja. Liksom. Så är det ju liksom. Så att... Men du, apropå BP, du träffade väl några av landslagsspelarna där. Bland annat Albin Ekdal och Jocke Lettie som du väl har tränat. Jag har haft alla de där 4. Ja. Det är kul det där man ser alltid när de kommer fram. Det är väldigt många som hävdar att de har haft med spelarna. Mm. Det är mer på lyck liksom så här, men det var faktiskt Grimlund som hade en gamla murven på DN där. Mm. Han hade frågade först spelarna om de tyckte det var bra, och så frågade mig. Så lurade han upp mig dit till Park Hotel då. Mm. Innan den officiella media mottagningen då. Men det var roligt. Vilken är den största, det behöver inte vara BP, det kan ju vara i Hammarby också, men vilken är den största talangen du har tränat här? Jag vet, det är svårt definierat. Vad är talang? Ja, nej, jag vet inte. Alltså det är så, och i vilka åldersspann liksom. Mm. Det är också så där med talang att det är så, alltså det man måste vara medveten om att vissa spelare, alltså du kan, alla tror att, eller alla, många tror att alltså, om du är talang så är utvecklingen så här. Men det är inte, du kan liksom pika som 12-åring, du kan pika som 16-åring, du kan pika som 19-åring, pika när du är 27. Så att du kan liksom vara Sveriges bästa 17-åring. Och sen så blir du blir inte ens en allsvensk spelare liksom. För att du planar ut liksom. Så att jag har haft många bra. Men det jag ska säga, alla de som har blivit bra har ju varit superbra från början, från de 8 år. Mm. Allting annat som folk säger är ju bara trams liksom.
att ah, du kan bli bra när du säger ja, ah, det kanske du kan bli, men vilken typ av spelare är du då? Då är du gnuggare liksom. Och du är svårt att spela landslaget. Mm. Vad var det ni i BP gjorde då annorlunda mot andra klubbar? Vad för fan var spelarna? Jag tror att vi dels var ett gäng tränare som köpte in på den modellen som jag tog med mig när jag kom dit. Utomlands? Ja, mycket utländskt inspirerat. Och att vi var få tränare som jobbade med många lag, alltså alla lag. Alla typ hade två lag. De splittrade åldrar, vi kunde flytta spelare upp eller ner utan att det var helt prestigelöst. Vi tog ut de spelarna vi trodde var bäst, enligt hur stora de var. Och sen så matchade vi dem, vi tränade mest, tränade bäst och vi matchade dem utomlands. Vilket gjorde att vi fick en enorm utveckling på dem. Och egentligen så som alla lag gör i Europa. Så. För Sverige är ju lite fult nästan. Ja, här får inte göra någonting. Ja, men här får inte göra någonting. Vi började också med att vi spelade elitserien med ett år yngre lag i BP. Vi flyttade upp alla lagen i ett år yngre. Och gör det så om du spelar egen ålder, då kan du ta ut de som är tidigt utvecklade. Och göra resultat och bli bäst i stånd. Men om du tar ett sånt lag och flyttar upp det och spelar mot ett år äldre i elitserien. Då överlever du inte, då blir du mosad totalt. Så du måste ha de bästa spelarna, så storleken inte spelar så stor roll. Och så kan det bli det där. Sen var vi ganska fula. Vi såg ju till att vi liksom hängde kvar med gängen hela tiden. Så vi kom alltid i mitten. Så när vi mötte bottenlagen ibland, ja, då kunde vi liksom, då tog vi med fyra stycken av de äldsta. Den kunde vara rätt kul att stoppa in. Så vi liksom, men vi sket i alla andra. Vi såg till att vi hade de bästa förutsättningarna att matcha vårt lag. Sen var ju inte AIK och Jon Hammar. Vi var inte så jävla nöjda när vi kom dit med ett år yngre och spelade mot dem. Och ibland vann. De var jävligt lacka. Vilket gjorde att de började också spela med yngre. Men då blev serierna urvattnade. De var inte lika starka på den tiden då, som ledde de där kullarna. Framförallt mellan 89 och 94, skulle jag säga. Mm. Men så. Ja. Det är en del, vi har fått lite tittarfrågor så här. Det är en del som undrar då, med tanke på din BP-koppling. Att varför plockar ni inte över fler BP-spelare till Hammarby? Det är mest varit Djurgården som har gjort det de senaste åren. Nu har Junior till exempel. Och nu har du varit uppgifter i media om Tim Söderström och sådär, men borde inte du lägga en hand på det? Det finns ju inga egna spelare kvar. Nej. Det är slut. Nej, men det är ju varför så. Varför har BP vänt bort från det då? Det får du fråga dem. Ja. Vart en hel, de har gjort det. Alltså, med den, men förra året till exempel. Och så här. Det fanns inga egna spelare förra året heller. Hade de inte ganska? Nej, det är Gustav Sandberg Magnusson som springer där och köttar på. Mm. Han skulle gärna ha med Gökeres, men svårt att konkurrera med Brighton och ja, Premier League. Och sen då hade vi också, vi hade Isak Lidberg som var ungefär samma stuk. Nu var vi också lite bättre då, men liksom så här fysiskt center liksom så. Alltså, det, nej, jag tror inte. Men det är däremot säkert sagt att de gör fel. Alltså, det kanske är ett sätt för dem att liksom etablera sig. Precis. Högst upp. Mm. Men frågan är, man måste också ställa sig frågan tycker jag, vad gör man med föreningens identitet? Mm. För mig har alltid BP varit en klubb, en elitklubb som ger sig den egna chansen och ger kanske spelare som inte riktigt har slagit direkt i AIK och Djurgården framförallt då en second chance liksom där. Och vågar spela med egna spelare. Framförallt får man inte ekonomi för någonting annat. Och det är lite synd tror jag för svensk fotboll, ja, men i alla fall för Stockholmsfotbollen tror jag att det är lite synd att man inte behåller det. Utan att det liksom blir en främlingslegion liksom, där man plockar in. Det skulle lika bra kunna vara någon klubb på landsbygden liksom, som ligger i Superettan av svenskan och rensar in. Det tror jag är synd. Och det blir väl... Det är också det här man bygger upp den här... Man har ju ett, det är lätt att bygga upp någonting, eller svårt att bygga upp någonting, men väldigt lätt att rasera. Mm. Hur ser du på Hammarbys talangutveckling eller juniorverksamhet? Nu är jag på A-laget, så inga synpunkter på det. Nej. På där är truppen. Nu är ju Dusan och Leo och Macka tillbaka här och tränar. Finns det några planer eller för dem? Ja, vi tar in oss och utvärderar dem här just nu. Och sen så är det så att vi bedömer att de kommer utvecklas bättre och vara i vår miljö igen. Då gör vi det. Om vi tror att en utlåning, att de får spela match i Superettan, är bättre, då kommer vi låna ut dem igen. För det viktigaste för oss är att de får en optimal utveckling. Och vi tycker att vi har ett bra samarbete framförallt med Frej då. Men apropå BP-spelare och så här, Junior, hur högt rankar du honom? Jag tycker han är bäst i allsvenskan. Overall? I alla fall på sin position, överlägset.
skulle jag säga. Ja. Han är ju, han har imponerat i princip, tycker jag, nästan varenda match han har spelat i Hammarby. Det var väl, man har aldrig sett så pass många misstag som han faktiskt gjorde, eller bolltapp, såna brukar han verkligen inte göra. Mot 3-4 stycken. Ja, jag tyckte ändå han vann, det brukar han inte göra. Ja, precis, han gjorde jättemycket bra, men det där var nog den match där jag sett han tappa mest boll. Det brukar han aldrig göra, känns det som. Man får titta på de facto om det är så. Ja, det kanske det är en tjej. Nej, men alltså, jag tycker också att vi hade en period där laget, som jag tror var lite början till vårt fall i den matchen mot Östersund, att precis innan de gör sina mål där så kände vi helt plötsligt att fan, vi är helt överlägsna. Och så blir det lekstuga på mitt plan. Det är så här släpp bakom stödben och vi ska tunnla så det ska vara så att det står jävligt. Det var mycket suler efter. Ja, alltså sluta nu liksom. Jag hoppas att det var ett litet wake-up call för oss. För det är många spelare, alltså jag skulle säga det att det är många spelare som jag känner bara sista månaden nu här under breaket har tagit jävligt stora steg. Mm. Men då kan man också välja hur man ska kanalisera det. Mm. Ska man fortsätta att spela på den inslagna vägen för att liksom vinna matcher och vad det är som ett lag, eller ska man liksom börja liksom ha egen låda liksom? Mm. Så att jag tror att vi fick det och sjunka in. Varför tog han inte steget tidigare då, junior? Han är inte purung längre. Nej, det finns en problematik kring junior som har rent mentala aspekter som har varit att han inte tagit det steget. Mm. Om vi pratar om talanger förut så det kanske är den bästa 13-14-åringen någonsin har sett i BP. Alla kategorier. Man har alltid hört om junior. Liksom. Ja. Men mentala problem eller utmaningar, och så här, vad menar du då? Nej, att det är väl ingen, han har varit ute med det och så, men att han har haft liksom psykiska problem som har gjort att han inte har kanske tagit det steget som de stängde tidigare så. Mm. Vilket också tycker jag är lite orättvist. Sen har jag alltid varit lite djävulens advokat för honom sen jag varit i BP, så att jag tror att det var det bästa som kunde hända honom var att jag inte var där i 2 år. Mm. Faktiskt. Men då tänker jag att du kanske var nyckeln då, varför han gick till Hammarby. Att han kände, ja, att men alltså grejen var så att när jag kom till Hammarby då sa jag till Nanne och till dem så här, det finns 2 spelare ni ska ta i Hammarby. Ni ska ta Junior Larsson och ni ska ta Junior. Mm. Då sa de, vi är helt ointresserade av dem. Alltså vi är helt ointresserade av dem. Ja, men så var det. Och då tyckte jag så här, kände liksom att okej, om inte ni... Och sen hade jag jobbat med U21-landslaget. Då tänkte jag också att man kanske borde sondera terrängen med i alla fall och fråga. Mm. Eftersom man är in-house och så jobbar med U21-landslaget i 6-7 månader och varit med spelare och tränare. Och det var med de yngre U21-landslaget också, så det fanns väldigt mycket spelare som var intressant där. Det var helt ointressant. Mm. Då kände jag så här, vad ska jag göra när jag jobbar på ungdom? Jag finns som det är så. Mm. Och sen så sa jag till Jakob, eller vi pratade, för att han hade jobbat i Afrika, då pratade vi så att jag hade spelat BP som att spela i Gabon. Ja, så var det ingenting mer med det. Så sen har jag sagt det förut, att vi har tittat på Djurgården mot BP. Vi tittade på en annan spelare i Svenska Cupen, till det 2 vi åkte upp efter en träning. Och då hade Djurgården varit, jag tror Djurgården hade varit och spelat i Gabon och sånt där. Mm. Och så tog man in honom mot Djurgården. BP vann 1-0 tror jag, 2-0 eller sånt där. Du menar Svenska Cupen förra året? Nej, det blev 1-1. Blev det 1-1? Ja. Okej. Okay. Men då i alla fall på siffrorna. Ja, men då slängde de in honom sista 20 och han sprang i 8 runt Källström liksom där på mitten. Ja, det gjorde han. Ja. Och då sa Jakob, vem fan är det där liksom? Det sa, det är han som jag stack där. Jag har fan haft han. Jag har pratat om honom liksom i flera år här. Ja. Och sen var det ingenting med det. Och sen ringde Hjälmberg mig på morgonen 28. Vi var lediga tror jag dagen efter. Så här, du, Jakob ringde mig och suttit hela natten och kollade på Junior här. Kan vi ta honom liksom så här. Så ja, det kan vi väl göra. Det kan vi säkert göra, men problemet är att han skrev in ett kontrakt för 2 månader sedan. Vi har fått han gratis. Nu har vi fått betala för han liksom. Mm. Han är kapten där, deras bästa spelare. Det är klart vi kommer få betala liksom. Men då tror jag att de också var jävligt schyssta mot när han fick chansen hos oss där. Eller att vi fick liksom den, att de kände väl att det är chans för junior liksom. Mm. Sen var ju inte gratis, men... Det var det värt. Det var en höger. Ja, det var bra, det var bra. Men det var också det var inte så här jätteenkelt att övertyga Hammarby ändå om att vi skulle in honom. Så. Nej. Utan det var en jag fick ha lite övertalning där
med mamman och med honom. För att det var inte, de ekonomiska villkoren var inte så här så att alla hoppade liksom upp och ner och jublade liksom. Men nu är han bra, nu är han bra. Hur långt kontrakt har han nu? Jag tror att 2,5 år till. Okay. Förra året så hade man en liten bild av att när vi hade en dipp där, att känslan var ju, när man fick lite perspektiv på det från support i alla fall, var ju att fan, det var nog junior som var, när han var skadad så försvann. Att det var då vi fick den här dippen. Kan det varit så mycket beroende på honom? Nej, men det var nog en del i det, men jag tycker inte att det gjorde klart att det var en del i det. Nej. Alltså det, så är det ju. Men däremot är det nog inte det hela sanningen. Nej, men någonting i alla fall. Ja. Att, mm. Du nämnde Jakob Unnel Larsson där som är i Djurgården. Hur bra, du nämnde att du hade velat ha honom till Hammarby där. Hur bra tycker han är och liksom, hur han stor är, potential har han? Han är jättebra. En smart spelare. Bra bollspelare, sportspelare, enorm spänst. Folk tycker att han är för kort, men det spelar ingen roll, han vinner alltid efter ändå. Det är väl det jag har hört lite så här, det snackas ju om att kanske utländska klubbar tittar på honom, men att de lite så där fördomsfullt kanske tycker att nej, men som mittback han är lite för kort. Ja, men det tror jag. Jag tror också att det är problem, för att det är det gör det lite enkelt först tycker jag. Fördelen finns ju att han har en jävligt bra rotation. Han är kvick på backen, han är bra med bollen och han är också en spelare som är väldigt duktig på att ta instruktion. Smart spelare. Så att, lite lillgammal sådär. Ja, men det hade han alltid varit. Ja. Så. Det var ett jävla kufigt gäng det där med Augustinsson och Tilling. Och med, alltså. På vilket sätt? Ja, men det är många sådana där som är lite så här kluriga liksom. Alltså det är när de var pojklag. Ja. Mycket bra spelare. Jag förstår inte alls vad du menar med Tibbling. Det var lite kul på nummer ett. Fick du också hålla tillbaka honom? Jag har haft Tibbling både i BP och i skolan. Mm. Han var ju så här, de fick plocka bort bollen från honom. Nej, men med flit. För att han var ju så här manisk liksom. Nej, geni. Det var ju så här, han kunde stå, han var inte med och lira. Han stod i ett hörn och gjorde vändningar liksom. 20 minuter i sträck liksom. Det är ju alltså någon form av, vad heter det? Är det en Asperger? Alltså han har ju låsning på det. Liksom. Så här träningsnarkoman ute i fingerspetsen. Ja. Men så är det tydligen fortfarande. Ja, så var det även i Groningen. Liksom. Nu får du lugna ner dig. Nåväl, vi ska gå vidare. Vi ska prata lite matcher. Vi pratade ju lite Hammarby Östersund här. Vill du säga något mer om den matchen? Hade inte henne här suttit så hade jag ju suttit och spytt en del galla. För det var ganska mycket som du berättade, Stefan, du fick mycket sms och så här. Jag märkte av reaktionerna. Ja, det är fem. Ja, precis. Nej, men jag märkte av reaktionerna på forum och sociala medier och så där, att det var många som var så här, som var väldigt besvikna. Ja, men så dålig match tyckte inte jag att det var. Nej, men det, man är skitförbannad. De har en 5-minutersperiod där de helt plötsligt bara är det här Östersund som var så jävla bra i höstas. De bara spelar ut och så, det ser ut som vi är två man kort. Mm. Bollen går snett inåt bakåt, där kan han stå och måtta liksom. Men missade vi honom helt och hållet? Två, tre gånger om. Jag tror på avsparken på 1-1 målet. Tror jag 3 touch, sen är det säkert 30 Östersundspass. Vi kan inte ta bollen av dem. Den perioden avgör hela matchen och sen hur det liksom ser ut. Att det är spelare som bara försvinner i andra halvlek. Vi är ju inte jättedåliga, men jag minns inget agerande av Gille till exempel. Tankovic försvann helt och hållet och sådär. Så det var så mycket frågetecken. Efter matchen var så jävla förbannad. Det kändes så onödigt. Mm. Det ska man ju fjäll vara efter en tag. Ja. Det är väl lite som i förväntningen också. Så hade det varit en match i våras, då hade det ju varit så här, ja, helt okej. Okay, liksom. Ja, bra match och sådär. Men sen när de tappar Potter och Kindberg är väl i finkan. Och liksom Sema har dragit till Watford. Ja, och Godd och ser på väg bort. Och Sotte. Då tänker man ju att så här, fan, de här ska vi ta. Ja, bästa, det blir fallet nästan, bästa läget. Ja, fallet blir nästan lite tyngre då. Liksom. Det där är ju lite grej med supportskapet. Det är stort. Jag menar, det är lite samma som med Djurgårdens match mot Norrköping. Alltså att vi gör en så mycket sämre andra halvlek än första halvlek. Men samtidigt vi möter liksom IFK Norrköping, ni möter Östersund. Det är två väldigt, väldigt bra fotbollslag när de väl får till det. Så. Men jag tänkte lite på det. Jag har sett några av de här matcherna, och förutom Djurgården och Hammarby AIK. Men just tänkte på det, Djurgården och Hammarby som lite tappade momentum i slutet av matcherna. Och så där. Har det någonting med att det har varit uppehåll och sådär? Att det är liksom fysiskt eller är det mer taktiskt? Ja, men jag tror det är liksom att vi som jobbar med det här kanske inte ska vara så emotionellt styrda. Det är så här, först måste man ju titta på hur vår match ser ut då. Vi är väldigt bra i 60 minuter, har en dålig period, släpper in 2 mål. Det är för jävligt att vi släpper in de målen på det sättet, eftersom det är faktiskt det vi har pratat om och det är hjärnsläpp. Och så kan man ju liksom sitta och hänga enskilda spelare. Men det är den perioden som man har där. Och sen kan man titta på den andra perioden efter det. Som är, den är ju dålig, det blir någon form av, då blir det helt plötsligt någon form av panik.
forcering som inte blir någon forcering. Även fast vi skapar fram tillräckligt mycket chanser för att göra en kvittering. Men om man är saklig så är det så här, Östersund är ett lag som alltid har roterat mycket spelare. Mm. De har alltid varit duktiga på att hålla många spelare i spel. Det som man säger, man tycker de har ett svagt lag för man har sålt Sema och Sotte liksom, var borta här nu och tappat tränaren. Men de är ändå ett väl inkört system. De har handplockat två liksom assistenter som ska vara här. De har till och med Edwards och Hopcat på bänken, kastar in. Det är inget dåligt, de har vunnit fyra matcher raka innan tror jag. De är liksom på uppgång. Mm. Och vi tycker att vi ändå bör vinna den matchen. Då tycker inte jag att Hammarby helt plötsligt är ett lag fullt av sopor. Bara för att det är så liksom. Det är inte balanserat. Det är också så liksom, finns någon sån här bild av oss nu helt plötsligt att vi skulle vinna 19 raka matcher nu efter uppehåll liksom, ungefär. Allting annat är katastrof. Mm. Det är ju för fan inte Juventus som du står. Alltså det finns ingen realism i det. Mm. Och det finns alltid en motståndare att förhålla sig till också. Precis, det är så. Och man kan säga så här, flyt eller oflyt, det är som så här, vi är nu med att AIK. Jag tycker det är en typisk 0-0-match. Det blir en tveksam straff som den avgörs på. Vi möter Kalmar. Då tycker jag Kalmar är mycket bättre än oss. Vi får ändå ett kryss. Men de gör mål på att de filmar till sin straff. Mm. Samtidigt så vinner vi mot Djurgården på övertid. Där vi kan argumentera. Ja, där ni kan. Och vi vinner mot Göteborg på övertid. Så när jag tittar på eftersom så här, ja, efter våran vår så är det så här, ja men där kanske vi, alltså 8-2-1, det kanske var där ändå vi låg. För vi har vunnit två matcher med flyt och vi har förlorat två matcher liksom, med lite oflyt. Så här. Det var ungefär där i pariteten vi låg. Men sen finns det ju andra lag som kanske har haft lite mer oflyt. Eller lite mer, alltså, för det har bara gått 11 matcher. Och man hela tiden också tittar på, vi måste titta på vad kan vi göra för att förbättra, lära oss våra misstag och sådär. Och jag menar, vi är inte Juventus eller Real Madrid eller Barcelona liksom. Vi får försöka jobba på liksom, och bli bättre hela tiden. Och samtidigt som jag tycker att det var en jävla bra allsvensk fotbollsmatch alltså. Precis. Framförallt som en uppstartsmatch med två lag som vill spela, som vill försöka försvara sig högt. Relativt modern publikfiende fotboll och vi drog längst stråt och det är liksom inte klart att inte vi är nöjda med det liksom. Men vi får kämpa vidare liksom. Mm. Sen tror jag Östersund är bättre utan kan se dem också. Hur? Alltså. Ja, baserat på vad man sett under våren. Mm. Vi får se. Ja, vi får se. Du gillar att sticka ut hakan. Fabel. Ska vi prata lite Djurgården då, Fabbe? Gärna. Du var inne på det. Djurgården-Norrköping 1-1. Enkelt analyserat. Bra första halvlek av Djurgården. Mm. Sämre andra. Mm. Men du får lägga ut texten här. Vad säger du om matchen? Nej, men första är jättebra. Vi pratade om det innan att Norrköping kom med ett relativt nytt innermittfältspar. Och då är ju där vi liksom slaktar dem i första halvlek. Karlström och allsvenskans överlägset bästa innermittfält i Ulvestad vann varenda duell, känns det som. Vi får trycka. Jag orkar inte sträcka mig, annars hade jag bara matat den. Nej, men vi spelar med en härlig intensitet. Och den är ju svår att upprätthålla i 90 minuter. Och vi får ett mål. Det enda som är lite negativt i första är väl kanske att vi inte skapar så jättemycket målchanser. Men vi Norrköping backar ju hem ganska mycket också. Ja, men de blir ju tillbaka tryckta. Mm. Så fort de har bollen så är vi ju direkt på dem och pressar dem och vinner mycket boll högt upp som gör att vi kan etablera anfall under eller på sista tredjedelen. Sen i andra, det är, som du säger, liksom, det är ett motståndslag man ska förhålla sig till också. Och Norrköping kliver ut och gör lite små justeringar och kommer in i matchen snabbt. Och vi får väl inte riktigt till det andra. Jag tycker Öskan sa det ganska bra att trots att vi är tillbaka tyckte så har vi väldigt mycket kontringslägen. Och där vi slarvar ganska mycket. Jag vet att det är ett läge där Kostić får bollen på mittplan och kan släppa ut den till Harris där vi får ett jättebra kontringsläge. Men man är lite, jag vet inte, man börjar tveka lite, man håller bollen ett, två tillslag för mycket och det blir, man tänker lite för mycket i spelet. Och jag menar, i första så gick allting på automatik kändes som. Man vann boll, man var distinkta, medan i andra så blev det att man blev lite mer tveksam i ageranden. Men precis som Hammarby Östersund tycker jag att det är en bra fotbollsmatch.
tyvärr med två olika ansikten där Norrköping är väl snäppet bättre i andra halvlek. Men jag tycker fortfarande vi är stabila defensivt. Vi släpper inte till så jättemycket målchanser. Vi håller dem fortfarande framför oss hela tiden trots att de har ett stort bollinnehav. Sen så är det klart, det är lite synd att vi tappar lite väl mycket i andra. Men det kanske är trötthet, jag vet inte. Vi spelar ju med en otrolig intensitet i första. Du satt här förra veckan och vi pratade lite om spelartyper man vill se in i laget. Anfallare är ju liksom uppenbart, det har ju liksom Öskan och Bosse varit inne på också. Sett från den här matchen, har du blivit övertygad om att det behövs andra spelartyper in i laget, eller tycker du att det känns stabilt i övrigt? Ja, men det är som, jag menar, kolla på innermittfältsparet igår till exempel, eller mot Norrköping i söndag, så tycker jag så när Karlström spelar på den nivån som han gjorde då, då är han ju väldigt, väldigt bra in i mitt fält till exempel. Mm. Tillsammans med Ulvestad. Jag tycker de fungerar bra tillsammans när det väl fungerar. Men det är ju högerback och anfallare vi måste fylla på. Gunnarsson tycker jag blev lite avslöjad i matchen mot Norrköping. Han är ingen högerback. Du kan gå och vikariera som högerback när du är mittback och gör det stabilt. Men mer än så gör han det inte. Så där hoppas jag att man letar efter en ersättare till Beimo. Mm. Och sen anfallspositionen är ju talar sitt tydliga språk. Alltså framförallt om ni ska spela i Europa nu också. Ja, alltså, precis. Vi vill ju till gruppspel. Behöver ju verkligen bredda truppen. Definitivt. Och anfallspositionen är ju ett måste. Mm. Och jag hoppas att det kommer snart så vi inte väntar till deadline day. Nej. Så får ni väl lira med fyra mittbackar liksom. Mittbackar har ni ju hur många som helst. Mm. Jag slänger upp någon på topp. Ja, testa. Och till exempel nu mot Kalmar så Krimrapt är ju avstängd. Så att, de två bästa offensiva pjäserna är ju liksom out nu när Tino är skadad också. Ja, ja precis. Och det är ju verkligen ett tomrum att fylla. Men så det pratade vi om redan i våras, att vi hade många anfallare men vi saknade spets i anfallarna. Och där måste vi fylla på, det vet Öskan om, det vet Bosse om, och jag hoppas att det händer snart. Att vi får in en slagkraftig anfallare för att hota i toppen, hota Europa. Positivt var ju ändå Dennis Kostić fick spela lite så här, sin position, även om han brukar snurra runt på ganska många. Vilket i alla fall i första halvlek såg ganska bra ut. Han och Krim hittade varandra bra. Samtidigt kommer vi kanske inte sätta jättebra målchanser, men det är ju klart, han presterar ju bättre där än vad han har gjort i sina tidigare matcher på kanten. Så det är ju den positionen han ska spela, det är där han är ämnad för. Han gjorde ju 8 mål förra säsongen på just den positionen i Södra, så där får han gärna fortsätta spela om han ska starta. Krim är ju liksom ständigt en snackis, om han kommer dra eller inte. Om du får vara Bosse Andersson och jag är en utländsk klubb och så lägger jag 10 miljoner för Krim. Säljer du honom då? Svårt. Eller säger du till Krim, du får vara kvar i säsongen sen kan du... Men det är ju på Krim, om man vill dra nu så är det klart, då man måste ju tänka på spelen också. Det måste du får läsa in alltihopa. Pengar har vi, men då missar vi Europa nästa år. Mm. Så det är väl det övervägandet. Och Europa i år. Vi kommer inte till någon gruppspel. Nej, exakt. Så nej, om jag får vara cynisk. Ja. Härligt. Klar besked. Vi går vidare till lite AIK som körde över Trelleborg med 4-1. Även om det var lite svettigt ett tag där när det stod 2-1. De hade ju lägen till att kvittera. Ja, helt plötsligt vaknade de. Så första halvlek var ju... Alltså det kändes som att det var 99% bollinnehav. Alltså det var ju en handbollsmatch med spel mot ett mål. Vi bara stod och rullade. Så att det kändes aldrig oroligt. Det kändes som att vi kommer få hål på dem när som helst. Och när vi väl får det så kommer det rulla på. Det gjorde det ju till slut. Även om de två sista målen kommer ju ganska sent. Så siffrorna blir ganska stora. Men det var en ganska skön så här uppstartsmatch. Så som den blev. Jag tror det var skönt för spelarna också att få... Spela en sån här match mot ett klart sämre motstånd där man får liksom vara tillbaka på jobbet igen och göra det man är bra på. Så det var kul att se. Framförallt kul att se Kristoffer Olsson. Och vi har hört att junior är allsvenskans bästa innermitt. Att Ulvestad är allsvenskans bästa innermitt. Men Kristoffer Olsson är... Han har väl lite mer offensivt. Ja, exakt. Inte riktigt samma position kanske. Men som rankar vi alla tre som central mittfältare då Kristoffer Olsson är magnifik just nu. Alltså. Det är svårt att behålla honom. Ja, precis. Det var det jag tänkte fråga.
Tror du AIK kommer lyckas behålla honom det här? Du får hosta upp mer än 10 mille på det där bordet. Ja, han har lite längre kontrakt. Ja, exakt. Men det kan nog bli... Alltså, det är lite win-win. Vi har Ado, så har vi ett inne i mitt fält med Kristoffer Olsson, Ado och Sebastian Larsson. Nästan lite för fint. Så att, surt om vi skulle tappa dem redan nu. Men jag tror med tanke på... Jag lyssnade på Björn Westerum i en annan podd där det har kommit bud från andra klubbar i Europa som Kristoffer själv har tackat nej till, för att med motiveringen att jag vill stanna året ut och verkligen försöka vinna. De buden lär nog finnas kvar i höst eller i vinter också. Så att, fördelen är också att han har redan varit i, han har varit i Arsenal, han har varit i Midtjylland. Jag tror inte han har så bråttom att hugga på första bästa. Så jag tror att han känner att han vill spela klart det här året i alla fall och kanske dra i vinter eller nästa sommar. Det tror jag nog både AIK och hans intention är, för att jag tror att AIK vill sälja honom också, för att det är nog ganska bra pengar som väntar det. Vi ska prata AIK, jag måste bara flika in en grej när vi pratar om spelare som kan vara bort. Gilon Ahmad är ju också lite elefanten i rummet. Hur mycket pratar du med Gilla att liksom, kom igen och stanna? Ingenting. Ingenting? Nej. Vad får du för känsla med Gilla att han... Alltså, vi hör här att Kristoffer Olsson verkligen, han verkligen utvärderar, han tar inte första bästa. Gilla verkar vara lite samma sak också, men vad får det du för känsla jag. Där? Däremot tror jag att jag vet inte. Gilla är ju lite speciellt, han har ju klausul. Jag tror också att han har inte bråttom. Han har varit ute och där har sett att det kan gå lite fel och så där och så. Samtidigt tror jag att AIK måste få väldigt, väldigt mycket pengar för Kristoffer Olsson, därför att han har kostat en del också. Det räcker nog till 10 miljoner där. Nej. För att man ska överhuvudtaget inte ens gå plug break even, utan det klämst kanske 3 gånger så mycket eller sånt där. Jag har inte hört någonting faktiskt. Mer än att det är klart att det är väldigt mycket snack kring honom. Men noll. Jag har inte hört något alls. Samtidigt så skulle vi sälja honom och så får vi in pengar. Som vi säkert kan göra någonting bra med i sådana fall. Jag behåller gärna Gille ännu längre om jag får möjlighet att göra det. Det är en jättebra spelare som jag tror också kan ha en stor utvecklingspotential fast han är 28 år. Han är otroligt bra också i gruppen, vilket man inte ska förakta när man har den kapacitet som han har. Han var ju nära att vara med i VM-truppen. Om Gille fortsätter som han spelade i våras, tror jag att han kommer vara med i där Nations League Europa EM-kvaltruppen. Vad hette det, sa du? Nations League heter det. Det är något nytt. Vi tar det sen. Jag vet faktiskt inte. Men om han fortsätter som han spelade i första gången, då är det klart att han borde ha potential att kliva in där, om man tittar vad konkurrensen är på den positionen eller de positionerna. Sen det fördel med Gille tycker jag också det är att om man är i botten på en landslagstrupp, vilket vi ändå får säga att om man kommer med så är han givetvis, då är han ju där, är att han är jäkligt allround. Det är svårt att sätta fingret på vilken position han är. Och det kan vara en fördel att ha en sån spelare som gubbe runt gubbe 20 i landslaget. Den kanske är en fixed position liksom sådär. Snetan så här, det är mer än en poäng per match, då är klart att han är aktuell. Men då tror jag inte vi får behålla honom heller. Nej. Man landar på en sån här 20 kassar och 15 assist, då tror jag det blir tufft. Det blir tufft. Ja, det vore konstigt om ingen ryckte igenom. Men tillbaka till AIK. Jag tycker också en sån som Tarik Elionossi. Visst, nu möter man ju då ett bottengäng och sådär, men han värvades in som en stjärna och sen har han haft lite skadeproblem och varit sådär in och ut. Men nu fick man ju återigen se liksom vilken kvalitet. Man har lite så här glömt bort Tarik lite grann. Ja, men det är ju alltså... Lite som vi var inne på med Djurdjic. Det är lite samma grej där tror jag. Han har varit ute, han kommer in och bidrar med mycket skalle tror jag. Som gör det där lilla sista mot att man är etta, tvåa i tabellen. En femma, sexa i tabellen. Han tar de här viktiga straffarna, han gör de här viktiga målen. Här är det han som får hål på dem. Och
Alltså den nedtagningen och det avslutet han gör på passningen där från Robin Jansson, det är otroligt hög klass på det. Mm. Det är svår aktion faktiskt. Så att, viktig. Sen tycker jag fortfarande att det är så, han är ingen renodlad nia och det märker man i spelet och ibland har vi lite problem med det. Första halvlek mot Trelleborg så har vi inte riktigt den här boxspelaren. Varken han eller Henok är de här typiska som mot låga försvar där du kan stå och mata in inlägg på. De kommer och liksom kör över två mittbackar och stångar in den. Utan de vill lira lite och båda vill komma ner och söka lite. Och ibland ser det ut som att vi spelar med tre mittbackar och resten är mittfältare ungefär. Mm. Så att det, ibland saknas det den här boxtypen. När Tarik väl bestämmer sig för att ligga som nia, då gör han det jävligt bra, men det syns tydligt och ganska ofta att det inte är hans liksom, naturliga position, att det inte är i ryggmärgen att vara i boxen. Men han var extremt bra den här matchen. Samma med Sundgren som ju två fina assist och Kristoffer Olsson som också var riktigt bra. Yasin istället för, vad skulle du säga? Jag höll på att säga att Stefanelli var floppare nu, men det tänker jag inte göra igen. Jinxa honom. Nej, den får du gärna jinxa igen. Nej, men jag tänkte på Yasin istället i Bahouis roll typ. Hur tyckte du det såg ut? Annorlunda. Det är ju olika spelartyper. Yasin mer... Det känns som att Yasin mer spelar in efter instruktionsboken hur liksom den pocketrollen ska spelas. Medan Nabil kanske hade lite friare tyglar på den positionen och fick sväva iväg lite som han ville. Och det var ju fördelen när vi spelade med Tarik och Henok och Nabbe på mitten var ju att både... Det var många gånger, vi har gjort många sådana mål. Sirius hemma tror jag vi gjorde nästan två sådana. Att båda anfallarna kommer och möter. Och Nabbe kan sticka på djupet så att de byter plats. Det saknar vi lite med Yasin, men Yasin bidrar med mycket annat. Han är bra i kombinationsspelet och liksom noggrann spelare. Sådär, så att det, jag tycker han passar bra. Vi får se om han blir kvar. Det ryktas lite grann om att han kanske är på väg bort och så. Men jag hoppas verkligen att han stannar för att han är nyttig. Men det är kraftig försämring ändå. Från Nabbe. Ja, men där kommer ju Sebastian Larsson in sen. Så vi får se hur mycket försämrat det mittfältet blir med tanke på att han kanske var Sveriges, ja, i alla fall topp tre bästa spelare i VM. Så jag tror inte vi blir så mycket sämre med att få in honom. Mm. Topp tre? Ja, Granen, Vigge och Sebbe var nog, skulle jag säga. Albin också bra. Absolut. Men tyckte du var bäst i Sverige? Under mästerskapet? Lindelöf. Ja, han var briljant. Du känner ju Rickard bra. Hur ser du på honom som coach? Han är otroligt noggrann. Lägger ner enormt mycket tid. Oerhört strukturerad. Och vill vinna fotbollsmatcher. Sådär. Det första du säger är också det han har fått lite kritik för i supporterled, att det är lite för mycket så här, med de individuellt skickliga spelarna vi har, så har en del gnällt på att det är lite för mycket shape och liksom roller och håller position, gör liksom att det inte riktigt har släppts loss det här offensiva kreativiteten lika mycket. Men jag menar, vi ligger där vi ligger, så att jag är den sista och klaga. Har du torskat på 25 allsvenska matcher? Ja, exakt. Så att det är svårt att klaga. Men det är klart, jag kan hålla med. Det finns ju nyanser i det där. Allt är inte svart eller vitt. Jag kan ju tycka att vissa matcher, typ som mot Östersund hemma, Norrköping också, att det finns lägen att liksom gå för det mer. Jag tror man har gjort en sån här grej. Han har kalkylerat det, så här mycket poäng behöver man ta för att vinna allsvenskan. Vi spelar så här. Han ska leverera guld. Det är det som är. Han är ingen tränare som spelar för publiken. Vi ska vinna, det här är det som är Odin. Rätta in det ledet eller så liksom bara dra ifrån. Det är väl kul också, kan jag tycka, att det finns i Allsvenskan att det börjar bli, alltså liksom att det finns att lag som spelar på olika sätt. Väldigt tydligt sådär. Mycket roligare nu än för ett par år sedan, ja, när alla spelade 4-4-2. Liksom det är intressant också när man sitter liksom och förbereder sig och tittar på anlag. Liksom att det är, men AIK är väl ett av de lagen som är kanske absolut mest lättlästa. Alltså så, du vet precis vad de ska göra, men problemet är att det vet de också. Alltså AIK vet ju också, så här ska vi göra. Liksom. Och man är och de har bra spelare. Ja, man är väldigt bra på det. Och man har bra spelare.
Så att jag inte alls säker, sen är jag inte alls säker på att det, liksom är, att det skulle bli bättre bara för att man släpper på handbromsen. Nej, alltså, som sagt, det är svårt att klaga när man ligger där man ligger. Så länge det fortsätter åt det hållet så spela hur du vill. Ja. Mm. Jag tror det enda som kan vara om man tittar det är att det blir för mycket, kan bli för mycket kryss. Mm. Men det beror också på hur pass bra de andra lagen är runt omkring. Mm. Alltså det är ju det. Då hade man ju innan här 6-6-0 liksom. Mm. Och det är klart att skulle det se ut så över hela säsongen att man vinner lika mycket som man kryssar och noll i förlustkolumnen, då blir det ändå för lite poäng, va? Mm. Men det tror jag inte man kommer göra. Men det finns ju alltid en risk så. Hur mycket kollar du på allsvenskan, alltså icke-jobb? Eller går du att sitta och kolla på en allsvensk match utan att tänka liksom, att du är tränare för Hammarby och ska... Nej, det gör du inte. Tyvärr inte. Men däremot så är det så att jag försöker titta hela tiden ut efter vårat spel. Sådär. Vi anpassar oss inte så mycket efter motståndaren, utan det är mer så här, vad kan vi... Liksom, vad är det som är extra viktigt i vårat spel nu? Mm. Spelar liksom. Däremot kan jag säga, tycker jag det är fortfarande att när vi möter AIK, det är väl den matchen där vi kanske där vi känner att vi hade fel. Vi förmedlade vårt budskap helt fel. Jag tycker det är en coach-torsk för oss, måste jag säga. På vilket sätt då? Därför att alltså budskapet vi gav till spelarna, när vi tittar tillbaka hur vi presenterade inför matchen, så var det alldeles för mycket. Vi pratade alldeles för mycket. Alltså, för oss är det väldigt mycket så att det är helt okej för oss att tappa bollen så länge vi bestämmer oss för vad vi är okej att tappa bollen. Det kan till och med vara en fördel att tappa bollen ibland då. Men vi pratade så otroligt mycket om att vi inte skulle tappa bollen. Mm. För att AIK skulle ställa om på oss. Så det blev liksom både hängsen och livren. Vi blev jävligt fega. Mm. Det hände ingenting liksom. När AIK stod och väntade och vi bara liksom började rulla runt, spela bakåt. Det var ju känslan man hade när man kollade. Och så kände vi också att, och så var det så, så när det var 20 minuter kvar då kände vi, alltså det är också att man känner efter och bänkar att vi har alltid varit så alla matcher, fan vi ska gå för det. Mm. Då får vi förlora istället liksom. Vi kryssar inga matcher. Men då kände vi själva liksom, så här, eller vi kände att vi satt ju där och var nöjda med kryss också. När det var 20 kvar var vi nöjda med kryss liksom. Det var ju lite känsla på läktaren också. Mm, verkligen. Det var så. Och då liksom så här, då är man liksom inte riktigt. Det var liksom inte sanna mot oss själva. Vi hade kunnat förlora den matchen, fine. Men lite mer liksom dodge sitter liksom. Här är vi liksom. Gör hur fan ni vill, men här är vi liksom. Nu skjuter vi. Men det gjorde vi ju inte. Nej. Så att. Ja. Mm. Jag frågade om Rickard och sådär, din syn på Rickard. Jag vet inte hur väl du känner Öskan och så, men vad har du för bild av honom som coach? Jag känner inte Öskan så. Rickard och jag, vi kan ju fika och sådär och köta liksom allting som andra saker förutom fotboll liksom. Jag känner inte Öskan, men det som jag tycker man har sett med Djurgården är att man är väldigt välorganiserad. Man är väldigt tung, alltså när man tung att möta. Det är också man gör oftast om när Djurgården lyckas göra matcherna till fysiska matcher så är man väldigt väldigt stark där som senast. Ja, som senast. Så länge som man kommer och, däremot så också ganska lättläst som lag kan jag tycka att så här, liksom, därför att man vet ungefär man vad förväntar sig. Det är ganska rak fotboll. Men samtidigt så är det så att det är samma sak där. Spelarna vet vad de ska göra. Man håller ihop det väldigt bra. Och när man får bett på motståndarna, liksom, då är man väldigt tung. Mm. Det är helt jobbigt att möta Djurgården. Jag har gjort ett bra jobb alltså. Kanske lite kritik mot spelsättet dock. Jag ska säga att det ska vara fria tyglar anfall spelet. Ja, det tycker inte jag att det är. Nej. Jag tycker att det är väldigt tydligt. Alltså, det är ofta väldigt 4-4-2 och det är liksom, man ska spela sig snabbt framåt i plan. Gärna vinna bollen, spela bollen framåt. Sådär. Och jag lägger inga värderingar i det. Jag tycker att det är ganska... Alltså det var man också ett sitt sätt att spela fotboll. Om man har AIK sitt 5-3-2 i försvar och 3-5-2 framåt. Man trycker in folk på sidorna och via vårat liksom 4-2-3-1, 4-3-3. Men som där det snurrar hela tiden. Och Djurgården har sitt 4-4-2 och power. Och det är jävla, jag tycker det är jävla kul alltså. Mm. Hur såg du på matchen mellan Djurgården och Hammarby tidigare i våras? Alltså? Det är en bra match trots förlusten. Ja, det är väl för nya matcher. Jo, det var ett men det var också var ju, dra upp. Ja. Tre månader gammal fighter. Nej, men själv drar upp en derbytorsk. Det är intressant. Nej, men det var också en ganska en jämn match och så det är som man sagt tycker jag att
när Djurgården får liksom bett där. De är jävligt tunga alltså. Mm. Men det var också, det var mycket facilitationer och så där, tror jag. Det var mycket inläggsvis sparkar från Djurgården liksom, där man så tryckte liksom och så här, så var det lite lir och Det där är lite intressant med till exempel, nu har inte jag statistik i huvudet från allsvenskan här, men under VM så har vi ju sett att det har varit mycket fasta situationer som har avgjort. Sen kanske VAR har hjälpt till med straffar och så här, men vilka hörner och frisparkar. Är det någonting som du upplevt har blivit en större nyckel i allsvenskan och eller tror du det kommer bli så? Jag vet. Jag tror att i allsvenskan så blir det... Nu kan jag ha fel, men jag tror att generellt sett, om man tittar över tid, så i allsvenskan ungefär blir mål på så 3% av hörnerna, tror jag. Det är ju för dåligt. Ja, och, men i VM tror jag att det ligger runt 4. Alltså då, så har det sett ut förut. Jag vet inte om det ser ut i det här VM, jag tror att det letar förut. Och det betyder ju då att och VM är lite svårare att läsa. Allsvenskan har man liksom då mycket matcher att följa på och lagen har mycket ganska bra koll på varandra och sådär. Ni hade ju en snygg hörnvariant senast. Ja. Mot Össum. Ja. Den såg ju väldigt intränad ut. De är bra, det är Jocke och Pablo. Jag bryr mig inte ens om det. Ja, men de lägger mycket tid på det där. Liksom så här, tid så på det. Vi tränar inte så mycket, men de lägger mycket tid på liksom att... att det, så det är alltid kul när det funkar. Liksom. Så. Mm. Sen vet jag inte om den här benskyddsstrumprullsträffen som... alltså själva avslutet, om den, den är väl inte så intränad. Då är det perfekt lobb. Men ja... men så att jag tror inte vi har egentligen släppt in något mål, tror jag, på fast. Nej. Men tror du att det kommer bli en vad ska man säga, mer avgörande del i allsvenskan, eller är det så att lagen har så bra koll på hur de ska försvara att det kanske... Jag tror att det skulle kunna bli det, om lagen väljer att lägga ner mer tid på det. Jag vet att Kalmar, de lägger väl enormt mycket tid på fast och så där. Sen när de lyfter upp allt. Hoppas inte det. Roligare med spelmål alltså. Ja. Jag vet faktiskt inte. Det beror på vad träningen går till. Jag vet inte. Nej. Ska vi titta på kommande matcher då? AIK ska spela Europa League-kval mot Shamrock Rovers redan på torsdag. Ja. Och grönvita, så det är nog friendship med, ja, men det här gänget. Vi lirade faktiskt mot dem i, när vi var i Portugal. Mm. Ja, de var ju lite smågalna där, i alla fall mot Dalkurd. Det ryckte ju Kebba i håret och grejer. Men mot er kanske de var lite mer... Ja, lite lugnare, men de var lite... De sprang så in i helvete, kommer jag ihåg alltså. Ja. Vad fan? Ja, mycket så här växlingar och rotationer. Sen vet jag inte, de lyckades inte slå oss. Och med den fasen vi var i så det kanske inte är nu. Demonlag. Nej, den ska vi städa av. Kanske inte att vi liksom åker ner och vinner den här med 4-0, men över ett dubbelmöte så är det klart att vi ska sluta Shamrock Rovers. Allt annat. De värmde upp med en 7-0-torsk mot Celtic i alla fall. Nu är Celtic bra lag. Exakt. Men, ja, men vi pratade om det lite innan här. Det är ju, alltså det, AIK ska ju gå vidare här, men det är inget skitgäng. Det är liksom inte någon San Marino-klubb. Förra året åkte vi till Färöarna i första omgången. Det är ju klart mycket sämre lag än ett lag från Irland. Så att, men med det sagt, det är klart att allt annat än ett avancemang är kraftigt underkänt. Mm. Och sen Sundsvall då på söndag. Med tanke på att AIK och Djurgården spelar Europa League-kval, går man då längre och längre så kommer det ju nästan bara bli söndagsfighter då för de här lagen. Men Sundsvall borta. Från den får ni ha med Seb Larsson, va? 15. Ja, men han lär väl vara ledig. Alla regler och papper, men jag tror nog att det kommer dröja ett par veckor innan han är i spel. Ja, det är ju ingen panik. Kontraster annars. Ja, hyfsade kontraster. Sundsvall. Men det är ingen lätt motståndare. Nej, det är en lurig motståndare. Alltså, där snackar vi verkligen lag som har bytt DNA senaste åren. Vi var inne på det med BP, men här är lite samma grej. Liksom, att det helt plötsligt så är det halvspanskt gäng som spelar tiki-taka. Mm. Såg man inte riktigt komma. Men ja, vi får se lite grann hur vi ställer upp laget. Nu, det är nu vår breda trupp ska visa sig. Spelare som Stefan Silva, Stefanelli, Yassin för all del. Vi får ju in Panos och Rashidi som är spelklara. Kommer de in i elvan här? Så det blir intressant att se hur Rickard väljer att tackla de här två matcherna. Om det blir bästa laget mot Shamrock och lite rotation mot Sundsvall eller tvärtom. Så att inte en helt enkel match det här, Sundsvall borta, verkligen inte. Nej. Tidigare avspark för AIK och Djurgården där, med tanke på att det är VM-final på söndagen där.
Så därför är det 14 istället för 15. Och tala om kontraster. Ja, exakt. Kalmar-Djurgården. Kalmar, nu låter som att man slentrianmässigt säger så här om alla lag. Men det är ju också en ganska tuff motståndare faktiskt. Tuffare än vad kanske många trodde inför säsongen. Och som vi var inne på tidigare. Kerim avstängd, Jonas Olsson också avstängd. Kanske inte lika tungt avbräckt med tanke på att det finns många bra mittbackar. Kanske får spela den här matchen. 0-0. Men hur är det så att de sätter på två mål i hemmaplan? Ja, de är obesegrade hemma va? Och bara sätter in två mål på hemmaplan Kalmar. Ja, och dessutom då, är ju frågan då, hur ska Djurgården göra mål med tanke på Grim och Tino borta? Ja, släkten är värst. Jonathan Ring lär väl hänga en kassa här sen. Din favorit. Ja, nej, alltså det är ju en tuff bortamatch. Men det är ju också en måste-match för oss i jakten på toppen. Vi får inte tappa så många poäng till, för då seglar vi ni iväg lite. Så vi måste vinna. Måste börja plocka tre år. Ja. Och ni har Europa nästa vecka? Exakt. Nej, jo, 26 va? 26, ja, det är om två veckor först. 27 tror jag. 27, det är en torsdag va? Det är rundan efter, då spelar man, man spelar hela tiden. Precis, ja, ja men exakt. Ja, ja, så det är ju inga liksom, roteringar än? Nej, verkligen inte. Så det är bara full fart framåt. Och Hammarby ska ställas mot Elfsborg. Det är ju en lurig motståndare. Jag vet inte liksom, riktigt vad man ska, vad har man i Elfsborg någonstans? Jag tror det är också ett lag som är mycket bättre än vad man har presterat. Ja. Är de lättscoutade eller svår? Ja, alltså nu börjar de ju få lite ordning på det. Jag tror att de vill att de ska se ut. I våras, vi mötte ju dem i cupen och förlorade mot dem. Men det var väl också en ganska jämn match, men en väldigt dålig match. För att det var ju ganska uppenbart att Gais skulle gå vidare redan. Ja, det var ju sån liksom, så att den var väl, det var länge klang och jubelföreställning där nere. Men ja, men de började, det börjar bli lite det här att de börjar se lite Thelin det här liksom med lite markeringsinslag och lite sånt där. De har väl inte haft världens enklaste och anpassa sig till det. Samtidigt är det också alltså på ett bra lag och fortfarande mycket bra spelare. Så att det blir en lurig match för oss. Såg du någonting? De vände ju, vann mot Örebro borta. Jag såg det, men det var också så att två mål på två minuter och sådär va? Det bara small liksom. Nu saknar de ju Lundevall som ju är hyfsat viktig för deras offensiv. Så det är positivt för och ni saknar Björn Paulsen då som är avstängd. Ja, vi får in Fällman som avstängd senast. Det där tycker jag att vi gör. Det är klart att Björn är en jävla karaktär och han är jävligt farlig på fast och så här. Men jag tror att där är vi nog hyfsat besatt ändå. Det blir en tuff match, men ja, det blir en rolig fotbollsmatch i alla fall tror jag. De vill ju lira liksom, så att vi får hoppas att... Men det är dags, det tycker jag. Vi ska slå Elfsborg borta. Ja, det brukar ju alltid vara en tuff bortamatch. Alla tre lagen spelar bortamatch den här gången. Vi ska titta på hur panelen har valt att spela då inför den här omgången. Djurgårdskassan bara sinar och sinar. Fabius siktar mot nollan där. Du spelar på Djurgården och under 2,5 mål. Ja, blir det väl Kalmar då över då? Ja, precis. Exakt. Nej, men vi har ju bra track record där nere. Vi har vunnit 4-5 om jag inte missminner mig. Ja. Snabb uträkning. Men jag tror som sagt att det blir en målsnål match. Brukar vi inte bli jättemålika matcher där nere. Och de har ett bra försvarsspel och vi saknar lite spjutspelet längst fram. Men vi har ju ett väldigt bra försvarsspel också att förlita oss på. Så blir det nog rätt målsnålt, men vi måste ju vinna nu så det är dags. Ja. Det kan bli en riktig holmgång alltså, Kalmar-Djurgården. De är också jävligt fysiska och kliver på så här. Ja, du menar så. Ja, absolut. Lite spöläng där i sån. Då är det ju jävla benskydden på oss. Ja. Får köra de här gamla med ankelskydden. Alltså, med jävla Jofa-skydden. Ja, exakt. Det var ingen som vann förra veckan, eller hur? Ja, alla torskade. Ja. Ja, du spelade över 4,5 mål. Det var lite för mycket hängslen och livrem från Billborns sida där. Så. Ja, precis. Christo, spelade du, Joppa, du ville ju spela Sander Svensson målskytt, men när man hör Stefan prata om det här så kanske det var bra att du gör det. Sander kommer göra sina mål ändå, det kommer han göra. Ja. Men det fanns ju inte som bett ännu, det var för tidigt. Så att jag la en riktig feg, jag kom inte på någon annan, jag var ju så sent ute. Så att jag kände att det här Bayern ska inte torska två raka matcher, känns det som. Nej. Det var tanken bakom det spelet. Som vi har störst kassa så kan man ju fega lite också. Ah, nu börjar det. Ja. Det är långt kvar och det är redan feglira alltså. Ja, men fan, det var sista minuten. Samma vinst ungefär som Djurgården, fast det är helt annat håll. Så att.
Svanemar, du tror också att det inte blir särskilt mycket mål där mot Sundsvall är det ju då. Rotation. Och så kommer vi höra Rickard stå där vid sidlinjen och skrika shape, shape, shape. Mm. Och så kontrar vi på Stefanelli. Vinner matchen med 1-0. Alla nöjda, glada. Mm. 3 poäng. Stänger av. Fint spel också ändå. Jo, faktiskt. Men du vet, jag jagar ju serieledning här. Så att jag kollar på Jompans kassa. Det spelet bommas. Och så du vet, då är vi uppe där. Uppe där. Ja, härligt. Och vi bara avslutar med att titta på tabellen. Jag tänkte ställa en fråga till dig, Stefan. Vilka... Nu är ju, jag brukar alltid dra den klyschen att allsvenskan är så pass jämn. Men vilka lag tror du det kommer vara som slåss om guldet här i oktober, november? Förutom Bayern. Förutom Bayern. Jag tror att Norrköping blir hyperfarliga. Mm. Jag tror att AIK kommer med hela vägen. Jag tror att vi kommer med hela vägen. Sen tror jag, jag är lite osäker på, alltså, Östersund tror jag inte kommer vara med. Men alltså, om Kalmar slår Djurgården nu. Mm. Blir de jävligt luriga alltså. Mm. De är lite så att de kryper lite i vassen. De är lite obehagliga tycker jag. Alltså. Det är de alltid. Sådär. Hur långt tror du Malmö? Hur högt upp tror du de klarar att klättra? Jag tror att de är för långt framförallt ifrån. Den poängstiden som jag är helt säker på att AIK kommer ta. Så tror jag att de är för långt efter. Bara genom att man har det sättet att spela AIK har. Att man plockar de här poängen. Jag tror att AIKs... Djurgården kommer också vara med där uppe, men jag tror inte det räcker till. Vet du. Behövde inte säga det där. Ja, men om vi pratar om vilka som kommer etta nu, eller? Alltså. Ja, men vilka som absolut kommer slåss om det, liksom. Ja, men jag tror att vi och Norrköping det är lite Dodge City där alltså. Mm. Stämmer det för oss, då kommer vi slå AIKs poäng. Alltså poäng, totala poäng. Men jag tror att AIK kommer, men AIK är det laget som garanterat kommer liksom gneta på så att de ligger där uppe oavsett. Och det ser man ju här då, som har 7-6-0 liksom. Ja. Men jag tror att risken för AIK när man spelar så här, det är just det att det helt plötsligt är något lag av, jag tror främst vi eller Norrköping som plockar för mycket treor alltså. Mm. Mm. Över tid. Mm. Jag tror det är hotet. Ja, det är ju det som är liksom oron hos oss också. Det är lite jag för tror mycket lite där att jag tror att det är lite är att ja. Och det är lite eftersom det är så otroligt mycket bättre liksom att vinna än att kryssa. Mm. Så att, ja. Spännande. Vi ska ta veckans bondjävel också avrunda med. Det tar vi sitter där och bara vill kontra. Ja, jag väntar. Men jag tänkte så kolla på tabellen. Det var så här, när ni mötte Östersund, tror de 10 inför matchen. Ah, ja. Ja, så man vet ju, en förlust, jag fick ångest. Alltså, en förlust så kan man dala ner på 8:e plats. Då är ju man hela sommaren förstörd. Ja, men som du brukar vara inne på, Fabian, man ska titta på poäng. Ja, det är ju snarare Palma nu, gubben. Ja, så kört är det ju inte. Nej, men jag tror att man ska titta på, i och med att det är slitspel, man får titta lite på hur har lagen sett ut. Ja. Kanske lite mer ratiot, alltså vunna oerhörda förluster än liksom för att du liksom 6-2-4, 5-4-3, ligger man i mitten liksom, det blir fel. Mm. Det som är oron, vi känner ju oss, alltså i AIK-led känner vi oss nöjda med att liksom, vi har truppen för att kunna rotera, men det är ju som du är inne på, alltså ibland med den rotationen så kommer det också vara liksom väldigt spelsystems liksom in och gör modellen liksom. Och då den modellen ger än så länge lite för mycket kryss för att stå som slutsegrare. Så det är det man är lite nojig för. Sen är det bra att vi får in en sån som Sebbe som jag tror kan trolla. Hade vi haft honom under våren till exempel så tror jag att vi i många av de här kryssmatcherna, han är en sån spelare som gör att det tippar över till en seger snarare än ett kryss. Den vinnarskallen har han ju verkligen. Mm. Så att det tror jag kan bli avgörande för oss. Ja. Veckans bondjävel var det. Det går till publiksiffran mellan Dalkurd och BP. 211 personer. Det är 2-0 sämre än vad ni brukar ha. Katastrof. Ja. Vad var det? Den näst sämsta publiksiffran i allsvenskan sedan 60-talet. Ja. Holmsund har rekordet. Det är mindre än våra matcher. Ja, precis. Holmsund mot Gais hade läge. 211. Det är alltså fler personer kommer att kolla på Fabbes matcher i division 9. Ja. Samma. Vad säger du, Jompa? Det är så jävla trist att Dalkurd gjorde den här jävla flytten och höll på. Jag har inget emot det laget på något sätt så, men det de håller på med. Nu har de fått ändra reglerna för att man ska inte kunna ha appar runt. De AFC Eskilstuna, det de håller på med, det är så tragiskt. Det fuckar upp hela allsvenskan.
det, ja, jättejobbig situation i Borlänge, men vad är detta för någonting liksom? Mm. Det och så ska man flytta snart igen till Uppsala. Ja, alltså, det kommer ju vara samma visa där. När de i Uppsala tar bort den finaste gräsmattan i hela Mittsverige och ska lägga konstgräs. Det är så mycket upp och ner nu. Alltså, så att, tragiskt. Mm. Lite absolut så här, när jag tänker när ni ska möta Dalkurd på bortaplan. Prata om så här koncentrationsförmågan till exempel i träningsmatcher. Det här kan ju bli lite träningsmatchkänsla kanske. Ja. När det är så här avslag, när ingen är på läktaren. Nu kommer det ju såklart vara bättre publik, så ni kommer ju få bortafölje med och sådär. Men ändå. Kan det vara lite utmaning? Man möter de här betydligt mindre klubbarna som till exempel BP och sådär. Jag vet när Djurgården mötte BP på Grimsta, det var ju också lite så här försäsongskänsla över hela inramningen. Men det tycker jag var konstigt. Där tror jag hade förväntat mig att det skulle vara mer Djurgårdsfans på den matchen. Mm. Och så hade jag förväntat mig där, men den matchen. Vilken, alltså BP? Ja. De är ju inte så många. Det var ganska ändå, det är bara det, sen vet man liksom, det är inte så roligt. Man får liksom, det, man stannar tunnelbanan, stannar. Det går inte att parkera där, för det är inga parkeringsplatser liksom. Nej. Man, det är ju som en borta. Alla Range Rovers får inte plats. Nej, men liksom, och så stannar tunnelbanan med varenda liksom, brevlåda liksom, på vägen ut. Så. Men det var lite chockat att det var så lite, för att man brukar få. Jag tycker, vet jag inte, vi hade Djurgården hemma på Råsen och förstår 15 000 liksom, i BP. Just det, 2007. Ja, och sen har man ändå haft så här 5-6 000 när man hade lirat de där derbyna liksom, oavsett. Men var det inte så mycket eller? Nej. Det var väl fullt? Nej, det var jättelite mot BP. Mm. Jag tror inte, var det 2 eller något sånt där, tror jag. Ja. Jag tror det, var så här, man blev så här, lät ju mer på TV faktiskt. Och nu möter Dalkurd Trelleborg i helgen. Är den samma dag som VM-finalen eller? Det kommer ju bli det sämsta publiksiffran. Ja, det kanske. Så kan det faktiskt bli. Kämpa. Det fick bli veckans bondjävel i alla fall. Tycker jag två att veckans bondjävel fick bli Saman Ghoddos och som körde flossdansen när han gjorde mål mot Bayern. Flossdansen, jag har missat något. Det är någon viral grej här nu. Det är något för 12-åringar. Jag har missat något. Gangnam Style typ. Ja, 12-åringar och Ghoddos alltså. Ja. Det var töntig, tycker jag. Kommer från VM och kör det. Alltså. Mm. Ja. Fuck. Så kan det vara. Stort tack Stefan för att du kom hit. Tack. Jättekul att höra dina tankar. Och lycka till nu under sommaren och hösten. Tack Jompa. Tack Björn. Tack Svanemar och tack Fabbe. Ni har rätt ut er beef nu. Det känns bra. Vi är bästa vänner igen. Det kanske fortsätter. Håll utkik på kommer nya strider. Tack till er som har tittat. Nästa vecka, då, nu är det faktiskt att jag ska åka iväg på Kviborgssemester. Men nu har jag löst så att Kvibor sätter sig här. Så ja. Nästa vecka. Bra jobbat. Ja. Och vi ska jobba in en old school-panel också om 2 veckor. Du, Wille Hoffman är tanken, ska sitta här tillsammans med Kvibor. Coolt. Det blir härligt. Men 08 rullar vidare. Vi är tillbaka nästa vecka. Om ni vill så kan ni kolla live 12.00. Vi ses då. Hej då.